Hej! Jag heter Patrik och är barnskridskoledare i Friluftsfrämjandet. I ett par små korta klipp så hade jag tänkt att vi ska gå igenom hur det är att lära barn att åka skridskor. När vi nu ska lära oss att börja gå framåt på skridskorna så brukar jag säga att man ska ta och gå som en pingvin. Så att om man går som en pingvin utan att försöka åka på skridskorna så går vi framåt i små steg. Därför så lär vi barnet att hålla balansen. Nu går vi framåt med små steg som en pingvin och böjer samtidigt på knäna och får ner dem. Tack för idag hörni. Ja, så tänk på att ni ska gå som en pingvin med små steg framåt och inte glida så mycket. Och tänk också på att försöka böja på knäna, alltså ner med rumpan. Tack för idag och titta gärna på de andra klippen som handlar om utrustning, hjälm, skridskor, vantar och halsdukar. Men också hur det är att ställa sig upp och hur man står i grundposition.